Hej och välkomna till Från RSRC. Idag tänkte jag försöka göra en film om det här med att ventilera däcken. Jag har pratat med lite olika. Thomas TP Parts som kan det mesta och är otroligt duktig inom RC. Föreslår att man kör håltång genom här. Jag tidigare har när jag har limmat 1.8 buggedäck såna här, då har jag ju tagit håltången innan jag har satt dem på fälgen och då funkar det ju otroligt bra. Här så får man nog vara lite mer försiktig så man inte spräcker fälgen och så vidare. Därför så köpte jag även de här som är i stort sett samma sak som sitter där i lite olika storlekar. De här jag alldeles förstår givetvis, men de här. Jag har sett vissa som kör kopparrör som är slipade och kör i borrmaskin och vissa som kör med lödkolv och sådär. Men jag tänker prova de här faktiskt och den på de här däcken. Och hela konceptet med att ventilera däck är ju att man, det är oftast hål inuti här. Det här hålet ska man täcka igen för att inte få in smuts och istället ska man göra hål på utsidan. De här är det ett hål där och ett hål där. Då är tanken att man sätter för tejp på dem och sen gör ett hål där och ett hål där istället. Och det som är bra med hålen i däcken här, det gör ju att när du kör så kommer vattnet ut, om du kör i vatten eller annat, ur däcket. Har du kört det här i vatten och det kommer in vatten här, då är det väldigt svårt att få vattnet att försvinna ut. Så att säga. Centrifugalkraften gör ju att vattnet åker ut om det finns ett hål här. Plus att de fungerar bättre när man får... Du kan ju inte bara täcka det här, för då blir de ju lufttäta. Du vill ju att luften, att foamen ska arbeta som den ska, så att säga. Så det tänker jag försöka visa i den här filmen nu. Hur jag gör, om det blir bra. Jag provade ett off camera här och det funkade bra. Jag vet inte riktigt om foamen blir skadad där inne när man trycker ner den här. Vi får ju alltså göra så här att man kollar där, trycker ner den lite grann. Sen så man kommer in till mitten där. Så. Och sen helt enkelt där. Hålet blir väldigt bra skulle jag säga. Foamen ser ut att ta lite skada. Det är klart att det är nästan omöjligt att hinna och bara få trycka ner gummit så att säga där. Det lär väl bli lite på foamen också, men ja, det fungerar ju uppenbarligen. Hålen här tar jag lite rengöring. Så. Jag kör mycket med den här gorillatejpen. Jag tror jag köper den på, eller har köpt den här på Clas Ohlson. Så. Var ju de här däcken lite skitiga här, så det går ju kanske att tvätta av dem och snygga till dem från början lite bättre, men ja, det är som det.
Så. Då har jag alltså tejpat de gamla lufthålen. Båda två. Gjort rent lite först. Gorillatejp. Och sen motsvarande sidor med den hålslagen. Och sen nummer 3 mm då. Jag har även pratat med Mikael Söderström om det här. Han hjälper mig med en massa andra grejer. Jätteduktig kille inom RC. Han heter Servalek på Instagram. Kolla där. Mycket byggen och roliga inlägg. Men sen är det väl som i allt annat. Man får ju försöka hitta det som passar en själv. Jag tror nog att jag ska testa de här faktiskt. För att kanske få lite mer kontroll än att man trycker igenom. Ja, jag är osäker. Det funkar i alla fall jättebra med den. Men det jag är lite rädd för är att foamen blir skadad inuti. Oklart. Men det här däcket kommer fungera mycket bättre än ett originaldäck nu. Och man riskerar inte att få in lika mycket skit i foamen som pajar, va? Jag testade lite med de här. Satte den i en borrmaskin. Provade. Men nej. Det blev inte riktigt bra. Det känns som att den här förstör foamen ännu mera. Möjligtvis. Ja. Ja, det där, den metoden funkar bra. Problemet blir ju när man har ett stort däck. Det här kanske inte var den bästa håltången heller. Eftersom det är så smalt däremellan och svårt att få in den på ett tjockt däck. Så finns det en håltång som man enklare får in som har större avstånd här emellan, så är det att föredra såklart. Jag hade en bättre tidigare, men den hittade jag inte nu, så jag fick köpa den där häromdagen där. Men den varianten med i borrmaskin som jag sett vissa kör, nej, det tyckte jag slet. Det här var ett som jag provade på bara, som är redan är trasigt. Men det känns som att det sliter ut foamen ännu mer. Det är att köra manuellt med de här för att få mer känsla då kanske. Ja, nej, jag har provat några till här nu och det här funkar jättebra med den varianten. Gjorde ett till. Det är bara att tejpa där och sen trycker jag. Problemet blir ju när man har ett större däck och det är att få in det här. Så att en håltång där avståndet här, för det är, känns lite lurigt att hålla på att trycka ner så här också för att få in. Så det ska jag se om jag kan skaffa. Annars så är det ett jätteenkelt sätt att ventilera däcken. Buggedäck är ju absolut inga problem. Det funkar ju hur bra som helst. Men när det blir lite större truggedäck och så, då skulle jag gärna vilja ha en med lite längre avstånd däremellan. Men annars så har det funkat bra och det har varit kort film om att ventilera däcken med en håltång, vilket funkade bra. Glöm inte att tvätta av med någonting i fälgbanan och sätta någonting. Vissa kör lite lim eller någonting, men jag tycker att den här typen funkar jättebra. Så har varit mina däck i alla fall. Ha det gött! Hej! Komplettering. Jag pratade med Thomas TP Parts här precis och han säger att han kör med dem. Den håltången där från Biltema eller liknande. Så man får helt enkelt trycka in däcket så det blir platt och trycka in det. Så ska det funka. Jag tyckte det kändes lite läskigt så man inte förstör däcket. Men det går, säger han. Och då tror jag på det. Eller om man hittar den med större mellanrum. Men det ska gå även med en sån mindre variant där. Så ni får testa själva. Tack, hej!